Hej och välkomna till den här modulen i kursen. Vi kommer idag att prata lite grann om olika tips och tricks som man kan använda sig av för att få till en bra webbdesign eller en bra webbutveckling. Jag heter Christian Olsson och jag har arbetat med webben och webbdesign under ganska många år. Under de här åren har jag ju såklart lärt mig att det är vissa saker som gör att projekt fungerar och vissa fallgropar man kanske ska undvika för att få ett bra resultat. Jag tänkte ta och dela med mig lite grann av den erfarenheten jag har skaffat mig genom åren här. Och om vi börjar från början så är det väldigt viktigt att sätta upp någon form av mål och syfte med det hela. När man ger sig kast med ett webbutvecklingsarbete är ju det här arbetet baserat på att man har någon form av uppdragsgivare som önskar få ut någonting av en webbplats. Man kan tänka sig att det är ett företag som har hyrt in dig som webbutvecklare eller webbdesigner att utveckla någonting. Eller det kan också röra sig om att du som webbutvecklare kanske vill skapa någon sajt för att marknadsföra dig själv eller något liknande. Vilken anledningen än må vara till det här så måste man var noga med att specificera vad är det för mål och syfte med den här webbsidan. Målet som sägs kan vara egentligen skilt från det målet som egentligen inte sägs. Kanske kan det vara som så att man har något uttalat som man önskar få ut av en webbsida men i själva verket så finns det något som man kanske inte har tänkt på som webbsidan dessutom skulle kunna tänkas hjälpa till med. Att börja med att ha klart för sig vad det är för någonting som ska göras, det verkar vara ett rätt ställe att börja på. Vidare så kan man då kolla på vilket syfte man önskar att den här webbplatsen ska kunna fånga. Kanske kan det vara som så att man vill locka människor att handla om någonting i webbshoppen. Kanske kan det vara som så att webbsidan egentligen bara är till för att locka eventuella konsumenter till den riktiga butiken, så att säga. Därför att när folk befinner sig i den riktiga butiken så kan vi dessutom erbjuda en annan vara eller ytterligare en vara och på det sättet sälja mer, så att säga. Så att ta reda på vad webbplatsens mål och syfte är, det är en jättebra början. Att kunna ta reda på vem som är målgrupp är också en sån här viktig sak att ta reda på. Vissa av er har säkerligen redan lärt er det här som handlar om att ta fram någon form av kravspecifikation. Vissa har säkerligen kunnat sedan tidigare en hel del om olika kravspecifikationer och så vidare, men de här sakerna de tål definitivt att upprepas. När man då har gjort klart för sig vad mål och syfte med webbplatsen är kommer vi till nästa steg. och Det tycker jag definitivt är ett av de viktigare stegen och det är att göra ett platsbesök. Platsbesöket går ut på att du som utvecklare besöker organisationen som önskar den här webbsidan. Att du gör ett besök på plats och försöker att observera så mycket det går vad det är för någonting som är deras vardag. Ju bättre du lyckas att specificera vad deras vardag är, desto bättre kommer du att märka att produkten i slutändan kommer att bli. Exempelvis kan sägas att eh, du kanske kan fråga de som jobbar där eh, om de vill ha någon slags manual eller liknande. Nej, kan de säga, vi behöver ingen manual. Efter ett tag märker du, efter att ha observerat de som jobbar där, du kanske märker att eh, vad det lider så lyfter någon på tangentbordet lite lätt och så har de en liten lapp skriven där under med kortkommandon och så vidare. De kanske inte ens visste om att de egentligen behövde någon form av manual, men genom observationer så kan man då märka att det faktiskt behövs. Att göra platsbesök är ett fantastiskt bra sätt att som utvecklare få en inblick i den organisationen som du ska göra en webbsida åt. Ett platsbesök gör att du som utvecklare kan förstår dig på hur organisationen eller företaget, vad det nu må vara, hur den fungerar. Och det finns ju många andra sätt såklart att kunna göra det här på. Eh, vad har Vi Vi har enkäter. Du kan skicka ut enkäter som folk fyller i och så vidare. Eh, du kan eh, göra någon form av eh, intervju och så vidare för att få reda på hur, eh, hur organisationen ser ut och fungerar. Men, eh, Observera att ett platsbesök är värt guld, verkligen. Ett platsbesök gör att du kan verkligen observera hur människorna arbetar i vardagen. Och Ett platsbesök det kan jag definitivt rekommendera. Nästa punkt som jag vill väva in är inspiration. Vi har nu kommit så pass långt att vi vet vad, besökaren, eller, alltså, vi vet vad uppdragsgivaren vill ha. Vi har gjort vårt platsbesök, vi har tagit reda på mål och syfte med allting och vi har nu kommit fram till punkten där vi faktiskt ska göra saker. Att eh, göra en webbsida är naturligtvis en väldigt långtgående process. Vi kan inte bara sätta igång och göra en webbsida. För eh, vi sätter igång och gör webbsidan så är det en del steg som vi behöver ta till Naturligtvis måste man inte göra de här stegen, men om det är någon kvalitet vi är ute efter så måste man faktiskt göra de här stegen. Det första jag skulle vilja rekommendera att man gör är att man hämtar inspiration. Inspiration kan vi få på många olika sätt. Exempelvis så kan vi få inspiration genom att surfa på liknande webbsidor se vad är det för saker på den här webbsidan som vi just nu besöker. Vad är det för saker som, som funkar? Vad är det som inte funkar? Vad tilltalar mig? Vad är det som inte tilltalar mig? Vad är, det för, vad är det för meddelanden jag ser? Och kanske ännu viktigare, vad är det för meddelanden jag inte ser? Att ta reda på hur liknande webbsidor fungerar det är ett jättebra tips. Och när vi använder oss av det här tipset så måste vi nödvändigtvis inte ta webbsidor som finns i samma kommun så att säga. Vi kan leta oss till alla möjliga olika länder för att ta reda på tips om saker som funkar och inte funkar. Så, hämta inspiration skulle bli första saken på den här listan. När du har hämtat din inspiration så är det dags att kolla upp lite trender. Webdesign och webbutveckling är ju starkt förkopplat med trender. Saker och ting som var poppis förra året kanske inte alls är poppis i år. Saker som kommer att bli poppis nästa år, ja det är de här signalerna vi behöver fånga upp. och de signalerna de fångar vi nog lättast upp genom att ta reda på vad är det för trender som gäller inom webbdesignen just nu. Vad är det för tekniker som är på frammarsch och vilka tekniker är det som vi kanske inte vill använda längre? Hur är det med responsiva webbsajter? Vilka brytlägen och vilka upplösningar är det vi söker där? Vilka tekniker ska vi använda på webbsidan? Vilka ska vi passa oss för och så vidare? Vilka typsnitt gäller just nu? Vilka är det som är helt ute? Vilka ger läsbarhet? Vilka gör det inte? Och så vidare och så vidare. Det finns massvis med trender vad det gäller webbdesign och eh, mitt absoluta råd är att ni tar reda på vad trenden är för tillfället. <hör> Om man följer trender och eh, gör webbsidor med tekniker som används idag och eh, under en kort framtid framåt, så ökar det chansen att du inte kommer att behöva göra om allt arbete inom en snar framtid igen. <hör> Ursäkta. När vi då har kommit så långt att vi har en inspiration, då är det dags att börja göra lite layoutskisser på hur webbsidan kan tänkas fungera. Det finns många olika datorprogram och så vidare man kan använda sig av för att göra sådana här skisser. Personligen använder jag aldrig datorprogram eller teknik överhuvudtaget när jag gör mina första layoutskisser. De här första layoutskisserna har den benägenheten att de poppar in i huvudet och måste fort ut. Därför att tre sekunder senare så är det en ny idé som har poppat in i huvudet. Då vill du lätt kunna smidigt ta bort en idé och ändra en idé och bygga på din idé och så vidare. Mitt absoluta tips till att layouta webbsidor är en whiteboard. Har man inte tillgång till en whiteboard så kan man alltid köra med penna och papper. Men vad det gäller det här första layoutsteget kan jag rekommendera att befinna sig så långt ifrån teknik det bara går. Att göra de här första layoutskisserna, för mig personligen i alla fall, så... Teknik är förödande. För teknik gör att du enbart låser in dig på hur ska jag göra det här i det här programmet och så vidare. Så mitt absolut förslag är att använda en whiteboard. Och om man inte har tillgång till whiteboard, penna och papper. Har ni möjlighet så använda ni gärna stora papper, A3 eller något liknande. Då får man mer, mycket mer skisser på, på ett papper så att säga. Så att använda sig av något icke-digitalt verktyg för att göra sina första layouter det kan jag starkt rekommendera. Eftersom jag trots allt arbetar på en skola så har vi god tillgång till whiteboards och så vidare. Jag har även fixat så att jag då och då har en whiteboard stående på mitt rum när det är någonting som ska layoutas. Annars så går jag bara ner till något klassrum som jag vet är ledigt Ta en tre, fyra, fem olika färgpennor och sätt igång och layouta. Och du kommer från start till mål på oerhört kort tid. Att ha pennor i en hand och sudd i en hand gör dessutom att du väldigt snabbt kan sudda en idé och göra en ny idé. Penna och papper eller whiteboard är ett fantastiskt bra hjälpmedel för att kunna göra sig en bra layout. När vi då har gjort oss en layout som är tillräckligt bra för att kunna överföras till ett digitalt medium så finns det här massvis med olika verktyg som man kan använda sig av. Det finns webbaserade verktyg, det finns separata verktyg som du installerar, det finns appar till paddor och så vidare. Det finns mobilappar, det finns en galen mängd med saker du kan använda dig av för att göra dina skisser lite bättre. Det vi vill komma åt nu är hur vi ska göra våra mockups, det vill säga hur ska vi få vår handritade verklighet in på någon form av digitalt medium som vi kan visa upp för någon annan. Det finns så många olika verktyg. Personligen, mycket personligt idag, Personligen använder jag Photoshop väldigt mycket för det här. I Photoshop så är det väldigt enkelt att kunna byta färg på saker och ting, att kunna dölja och visa saker och ting med hjälp av lager och så vidare. Att förstora och förminska saker och flytta saker, alla sådana här saker är väldigt lätta att göra i just Photoshop. Så personligen använder jag Photoshop en hel del för att göra mina layouter när de är så pass bra att de har klarat sig förbi min whiteboard i alla fall. Så från whiteboardskissen så översätter vi våra whiteboardskisser till ett format som till exempel Photoshop. Photoshop gör att vi på ett smidigt sätt kan visa upp våra tankar och idéer för andra. Nästa punkt på listan är den ack så nödvändiga Prata med folk. När du utvecklar någonting så har du själv en bild av var du är som ska komma fram. Du har själv en bild av vad slutmålet ska vara. Det slutmålet som du har tänkt dig är garanterat inte det slutmålet som faktiskt kunden hade tänkt sig. Kom ihåg att ni faktiskt utvecklar webbsidor för en kund. Det vill säga, när projektet är färdigt så är det kunden som ska vara nöjd. Du kan vara nöjd om du vill, det är inte det som är det viktiga. Det viktiga är att kunden är nöjd med resultatet. För att kunden ska bli riktigt nöjd med resultatet så är det ganska viktigt att involvera kunden i arbetet. Eh, när du har gjort dina skisser, prata med kunden. Gå runt med, med chefen eller vad det nu kan vara och prata med folk som jobbar på stället. Be dem om lite input. Eh, prata inte enbart med ledningen på företaget. för eh, Det är oftast inte bara ledningen som har en klar bild över vad som ska komma ut. Ofta har de flesta en ganska klar bild av vad de önskar på webbsidan. Så Spänn upp öronen och lyssna på vad folk säger. Gå runt och prata med folk och ta reda på vad är det folk egentligen önskar ha? Vad är det för funktionalitet folk tycker skulle vara bra att ha? Och Sen när du har samlat ihop alla de här tankarna och idéerna, då är det dags att börja rangordna dem och se vilken funktionalitet som ska finnas med och vilken som inte ska finnas med. Och var i rangordningen så att säga som saker och ting ska synas och finnas och så vidare. Så prata med folk är ett jättebra tips som man kan använda sig av. Det är ett fantastiskt bra tips. När vi då har pratat med folk så har vi då fått reda på vad det är för någonting som ska vara med och så vidare på vår webbsida. Eh, nästa steg är att göra en storyboard. Den här storyboarden gör vi för att med webbsidan vill vi så att säga berätta en historia. Vi vill kunna leda besökare från ett ställe till ett annat via något tredje så att säga. Den här berättelsen som vi liksom försöker att få fram, den kan vi lätt göra med en storyboard. Den här storyboarden skulle vi även kunna tänka översättas till någon form av navigationslist, att vi kan, på, att vi kan se hur man kan ta sig till olika platser på webbsidan beroende på var man har klickat någonstans. Storyboarden hjälper dig som utvecklare att ha en bättre koll på hur projektet i sig ser ut. Storyboarden hjälper dig som utvecklare att ta reda på vilka delar som ska vara med, vilka, vilken information som ska vara här och där. När du har skapat dig din storyboard, då har du alltså hittat olika informationsklumpar så att säga som ska vara med på sidan och de här informationsklumparna kan du sedan börja att slå ihop och slå ihop och slå ihop och resultatet kommer att bli din navigation helt enkelt. Så det är det vi menar med storyboarding, att du samlar in alla tänkbara källor av information som ska finnas med och Den här informationen klumpar du sen ihop för att skapa dig en blick över hur navigationsstrukturen på din sida ska bli. Det här blir ganska lätt möjligt genom att man har tänkt igenom alla delar man vill ha på sin sida. Och Utefter det här kan man då klassificera information i olika kategorier så att man vet vilket som hör ihop med vilket, så att säga. När det där är klart då har du kommit så pass långt att du har en eh, sida med en grov skiss på hur den ska se ut och informationen sammanklumpad på rätt sätt. så att säga. Eh, jag personligen använder alltid storyboard-metoden när jag ska göra webbsidor, för den hjälper mig att få en bra överblick över alla delar på sidan så att jag vet hur det hänger ihop och så vidare. Dator och miljö. Det här lilla avsnittet handlar helt enkelt om hur ser arbetsmiljön ut där du sätter dig och gör dina webbsidor? Om du ska jobba professionellt med att göra webbplatser så är din arbetsplats naturligtvis A och O. Att ha en arbetsplats som fungerar och hjälper dig i ditt arbete är jätteviktigt. Jag kan bara säga hur jag tänker runt de här detaljerna i alla fall. En av de första grejerna som jag kommer att tänka på är naturligtvis tangentbordet. Jag är galen i tangentbord, jag älskar tangentbord. Så naturligtvis börjar jag med ett tangentbord. Då. Att ha ett tangentbord som är skönt att skriva på underlättar arbetet något fantastiskt mycket. Vi vill försöka undvika att använda mus så mycket som möjligt. Det vi vill ha är tangentbord. Och välj då ett tangentbord som är bra. Ett bra tangentbord kommer du att ha med dig ganska många datorbyten framöver. Att välja tangentbord är naturligtvis väldigt personligt. Jag till exempel kan inte hantera sådana här tangenter som sitter på en laptop. till exempel. På en laptop så tar allting fyra gånger längre tid för mig att skriva än på ett vanligt tangentbord. Så att ha ett skönt tangentbord det tycker jag är jätteviktigt för att kunna lyckas med en webbdesign. I närheten av tangentbordet har vi en datormus. Jag rekommenderar definitivt att satsa på en datormus som funkar för er. Min favoritdatormus för tillfället heter en Logitech G9X. Det är en riktigt skön gamingmus som dessvärre gått ur produktion. Så jag hoppas att min kära aldrig någonsin dör ifrån mig här. Men att ha en skön mus som funkar för dig också, det är jätteviktigt. Att sitta skönt och ha en bra stol är också jätteviktiga grejer. Det här kan tyckas vara lite knepigt att vi går igenom sådana här saker. Det här har väl ingenting med taggar att göra kan man säga, men det har det faktiskt. Om du sitter skönt och har bra tangentbord och mus så löser sig arbetet betydligt snabbare. Du slipper distraktionsmoment. Så bra dator och en bra miljö, det är definitivt att rekommendera. Och när vi ändå är inne på det där kapitlet så... Det vi utvecklar våra saker på är ju såklart bildskärmen som vi ser framför oss. Den här bildskärmen skulle jag vilja säga ett par ord om också. Att ha en bildskärm av bra kvalitet det kan ju tänkas vara ganska så uppenbart när man håller på med design och så vidare. Någonting som jag definitivt tycker att man kan tänkas att investera i är en skärmkalibrerare. Om, om du sitter och gör en webbsida och så har du en speciell nyans av säg, blått i åtanke och så sitter du och tajmar in dina reglage så att du får precis den blåa nyansen och det ska lira ihop med en säg, grön nyans exempelvis. Då. och Du sitter där och tajmar in för att få precis rätt nivåer på färgerna så att du får den gröna och den blåa precis som du hade tänkt dig. Om det är så att din skärm är felaktigt inställd, att den visar färger på ett felaktigt sätt, då kommer ju du att vara den enda personen i världen som kan se den här blåa och röda nyansen på det sättet som du hade tänkt dig. Att investera i en skärmkalibreringsmanik tycker jag kan vara en bra investering. De flesta skärmkalibrerare fungerar på det sättet att du sätter en stor sugpropp mitt på skärmen. Kör in ett program i datorn som då skickar ut olika ljussekvenser, olika ljussignaler till skärmen. Sugproppen innehåller en liten kamera som då filmar vad var det, som, vad var det jag uppfattade av det här. Programmet kan till exempel skicka ut en klarröd bild varpå kameran filmar den här klarröda bilden och hämtar in vilken färg som det egentligen blev och Så bygger den upp det här och skapar sig då en, liten, en liten tabell så att säga då med korrigeringsvärden som den då skickar till bildskärmen. Så använder man då det här kalibreringsverktyget ihop med sin bildskärm. och Resultatet blir det att den, som du, den färgen som du ser på skärmen är så att säga den färgen som det är på riktigt, om vi säger så. Ett skärmkalibreringsverktyg det är jättepraktiskt att använda sig av. Det gör att du som utvecklare ser en bild som är den bilden du faktiskt hade tänkt dig att, att leverera till kund. Jag har varit med om många gånger jag har tillverkat en färg utan att använda skärmkalibreringsverktyg. Och Sen blir resultatet en färg som inte alls påminner om den som man faktiskt la jättemycket tid på att få fram. Så, skärmkalibrering, det blir nästa tips. <kör> nu har vi då kommit fram till mitt stora intresseområde. Jag ska inte säga här i livet, det låter som ett lite tråkigt liv i sådana fall. Då. Texteditorn är det absolut viktigaste programmet som jag har installerat på min dator och det har det varit i många herrans år. En texteditor är det enda verktyg nästan du som utvecklare använder dig av, du använder det antagligen en del av Photoshop och andra produkter också, men när du ska göra webbsidor då är det texteditorn som du använder. Att ha en texteditor som ger dig den hjälp du vill ha, som hjälper dig att få fram webbsidor så fort som möjligt, det är den bästa texteditorn. Det finns massvis med texteditorer. Det finns hundratals texteditorer. Jag har gått igenom, inte alla, men jag har gått igenom ganska många av dem i alla fall och gett varje texteditor ett seriöst försök under några dagars tid. De flesta texteditorerna märker du efter fem sekunder att det här var ingenting för mig. Medan en del texteditorer fastnar kvar lite längre. Eh, om vi återigen ska bli lite personliga så använder jag just nu en texteditor som heter JEDIT. JEDIT eh, ger mig all den stöd jag behöver för att göra webbsidor. Jag har använt många andra texteditorer också. Eh, Notepad++ till exempel. Det är väl lite grann av en standardeditor för Windows-användare. Den är jättebra. Eh, Notepad++ kan eh, som grund ganska mycket och med rätt plugins så kan den en hel del. Texteditorn skulle jag säga är den absolut viktigaste komponenten att ha installerad på en dator. Eh, <hör> Det jag söker i en texteditor är naturligtvis ganska många saker eftersom, eh, eftersom jag är väl kanske lite grann av en pro-användare utav texteditorer. Men, eh, jag söker exempelvis texteditorer som har stöd för plugins. och Det ger att du har möjligheten att kunna utöka funktionaliteten i ditt texteditor. Du kan ta bort funktionalitet som du inte behöver och du kan lägga in den funktionaliteten som du faktiskt saknade. Att ha hjälpen nära tillgängligt är jätteviktigt när man håller på med webbutveckling. Antingen kan man se till att hjälpen finns inbyggd i texteditorn, eller som jag ofta brukar göra. Om jag kodar till exempel PHP så har jag alltid en tab i webbläsaren öppen till dokumentationen för PHP. Kör jag jQuery, eller om jag kör CSS level 3 till exempel så har jag alltid då en tab i webbläsaren öppen där jag kan se dokumentationen för det språket som jag håller på att koda i. Jag har för många år sedan gett upp tanken på att ha dokumentationen i huvudet. Det blir alldeles för många dokumentationer att hålla koll på. Så Som tur är så finns det webbsidor som innehåller dokumentationen man söker. Så Det kan definitivt bli ett tips att alltid ha dokumentationen nära till hands. Det gör dessutom att du hela tiden utvecklar dig, för läser du dokumentationen för någonting så kommer du att märka att det finns saker du kan göra med taggar och villkor och så vidare som du kanske inte hade en aning om. Det kan du då lära dig om du har dokumentationen uppe och läser in dig på de stycken som du håller på att arbeta med för tillfället. Texteditorn är ett Galet viktigt verktyg. Jag kan inte säga det tillräckligt många gånger. Det är nog det viktigaste programmet som finns på datorn för en utvecklare. Kanske inte bara en webbutvecklare utan en som utvecklar vad som helst. Editorn som man skriver text i, den är jätteviktig. Den här är inte heller så lite viktig. Det här gäller i princip allt utvecklingsarbete man håller på med. KISS står för Keep It Simple Stupid. Att använda KISS-metodiken är viktig också naturligtvis. Då. En lätt sak kan man lätt förklara för folk, medan en komplicerad sak blir komplicerad att förklara. Ju enklare och mer logiskt du lyckas att strukturera upp ditt arbete, desto bättre är det. Keep it simple, stupid, och eh, du kommer att märka att svåra problem uppträder mer och mer sällan. Så, keep it simple! En grej som ofta hör texteditorn till är Snippets. Jag tänkte nämna ett par ord om vad Snippets är. Snippets är din privata bank av kortare kodsnuttar som du använder dig av ganska ofta. Som webbutvecklare så tillverkar man exempelvis väldigt många div-taggar. Att då behöva skriva hake och div och, slash div och hejsan och hoppsan, det tar ju såklart tid. Snippets ger dig ett smidigt sätt att kunna infoga kortare kodsnuttar som du har gjort i din texteditor. Eh, Många texteditorer kommer med stöd för snippets. Jag personligen återigen använder en separat hanterare för snippets. Jag använder en som heter Dash. Dash är ett program som installeras på macen, tyvärr. I, eller inte tyvärr, Mac, men tyvärr finns det bara för Mac. Dash är ett program som installeras i bakgrunden och om jag skriver en viss kombination på tangentbordet så kommer den att i det programmet jag befinner mig i för tillfället infoga den här texten. Jag använder snippets till allt möjligt, exempelvis om jag ska göra en ny webbsida. Ja, då har jag en snippet som ger mig mitt skeleton till att göra den här nya webbsidan. Om jag ska infoga en länk till jQuery, ja, då har jag en liten snippet som jag skriver och så infogas jquery skriptet i det där. Om jag ska göra tabeller eller om jag ska göra en hel layout eller om jag ska infoga massvis med ipsum text så har jag olika snippets för det. Just min hanterare Dash till att lagra alla mina snippets i molnet, så oavsett vilken dator jag sitter på så har jag alltid samma uppsättning snippets lagrade i molnet så att säga. Nu finns det massvis med olika snippethanterare och Testa igen, precis som med texteditorer. Testa de olika som finns och se vilka som funkar för dig. och Så kommer du snart att komma fram till något som du gillar. Snippets hjälper i alla fall mig att skriva väldigt många tangentbordskombinationer. Och har man då bara skrivit snippets som funkar och är rätt så slipper man fundera på om det var snippetsen som gick fel eller om det var något annat. När man håller på att skriva kod så måste man ju ha någon form av logik över det man skriver. Ett bra sätt att få logik i sin kod är indentering. och Om vi ska försöka oss på att förklara vad indentering är, så kan vi säga som så att om du skriver ett stycke text, lite taggar eller vad det kan vara, så använder man indentering för att putta in stycken eller block eller vad man nu vill kalla det. Man puttar liksom in ett stycke med text eller kommandon eller vad det nu kan vara. Tre, fyra stycken eh, mellanslagsteg eller en tab storlek inåt eh, höger. Det här gör att du på ett mycket lättare sätt kan se vilka delar som hör ihop, så att säga. Om du till exempel skriver en div-ruta så väljer vi att indentera innehållet i den här div-rutan några mellanslag åt höger och vips så kommer du lättare att kunna se att de här stycken hör ihop och att de här raderna med text existerar inom något annat. Att indentera är ett fantastiskt bra sätt att hålla koll på sig själv och sin kod. Om man programmerar i många andra språk, när man använder måsvingar för att skapa sig block, så kan du med hjälp av de här indenteringarna väldigt, väldigt enkelt se när saker och ting hör ihop på ett bra sätt. Och Du kan även se när du har skrivit fel någonstans. och sådär. Du behöver inte ens testa programmet för att se att du har skrivit fel någonstans. I väldigt mycket programmering så återkommer det här begreppet indentering. Faktum är att det till och med finns programspråk där indentering inte bara är optional, så att säga, utan indentering är ett sätt att skriva själva programkoden på. En annan sak du kan använda för att hjälpa dig själv och andra är kommentering. Att kommentera den kod som man har skrivit är, är väldigt viktigt. Att kunna kommentera kod på ett rätt sätt är en liten kunskap som faktiskt tar ett tag att lära sig. Jag brukar säga som så att man ska kommentera det som inte är direkt uppenbart. För man skulle också kunna säga något i stil med att har man skrivit riktigt bra kod så behövs inga kommentarer. Men jag, jag säger inte det. Jag gjorde det nämligen på en kurs en gång i världen och ingen kommenterade något nästan. Så det var dumt sagt. Eh, kodkommentarer ska du infoga för att hjälpa dig själv och andra att förstå vad det är som händer. Jag tror nog tyvärr att skolan är det enda tillfälle i livet man får där man skriver kod enbart för sig själv och koden bara är giltig under någon månad eller två. Jag tror bara det i skolan det är som, som så faktiskt. Normalt sett så utvecklas ju kod av många personer under väldigt lång tid. Eh, såklart så utvecklas en hel del kod på 70 80-talen av hundratals personer. De byggdes vidare på på 80 och 90-talen och samma kod sitter vi med idag för att hålla på och få saker att fungera. Ett exempel på sån kod skulle kunna vara till exempel eh, nätverksprotokollstacken som finns i eh, Windows. De eh, de... Eh, nätverksprotokoll, eller dem, eh, de kodsnuttarna som ger dig stöd för nätverk på en dator av idag, ja, de tillverkades på 70-talet 80 eh, och 80-talet. Det fanns en release som heter BSD version 4.2 som kommer, det som vi idag använder som det moderna sättet att kommunicera med. BSD 4.2 släpptes för massvis med år sedan och det är samma kod som vi återfinner i dagens alla moderna operativsystem. Det är kod som skrevs av några tiotalet personer för väldigt, väldigt många år sedan och den koden används fortfarande idag. De personerna som ursprungligen skrev den här koden var naturligtvis tvungna att skriva koden på ett sådant sätt att andra människor över hela världen, många år senare, skulle förstå precis hur koden var uppbyggd och precis hur koden fungerade. Annars så skulle vi inte kunna haft något nätverk idag. Okej, okay, kanske någon annan hade gjort det ändå. Men att kommentera kod är jätteviktigt. Men man ska inte kommentera kod så pass mycket så att, så att man inte ser koden, så att säga. för det är koden som är huvuddokumentet alltid. Kommentarerna hjälper läsaren att lättare kunna läsa koden du har skrivit. Exempelvis saker som är bra att kommentera är Eh, vad en eh, snutt med kod vad den gör för någonting, vad den eventuellt tar för in data, vad den levererar för utdata. Sådana saker ska man kommentera. Man ska inte kommentera att eh, den här texten är grön och har en blå kant och använder areal i storlek 14. Sådana saker ska vi inte kommentera såklart, sådana saker läser man i koden. Men om man gör saker och ting som man kanske inte riktigt är med på så hjälper kommentarer dig en hel del på vägen. Det kommer ni att märka själva när ni tittar tillbaka på kod som ni har skrivit för bara något år sedan. Så kommer ni att märka att ni kanske inte alltid är riktigt med på vad ni gjorde för någonting. Då hade en kommentar kunnat hjälpa till en hel del. Eh, när man utvecklar exempelvis webbsidor, det gäller för mycket annat, så försöker man ju såklart att undvika att inte uppfinna hjulet stup i kvarten. Det här gör man genom att eh, låna kod ifrån andra. Och Det är inget konstigt i det. Alla lånar kod ifrån varandra. Det är så vi driver utvecklingen framåt. Eh, när du däremot lånar kod... Det är helt okej okay, som sagt att låna kod ifrån webbsidor och sådär. Det är på samma sätt som det är okej okay att låna inspiration från andra webbsidor. och sådär. Men när du lånar kod var väldigt noga med att du vet precis vad koden gör som du just lånade. Låna inte kod och släng in den någonstans och hoppas på det bästa. Låna kod, släng in den någonstans och gå sedan igenom så att du verkligen förstår vad varje rad i koden som du lånade, vad den faktiskt gör. Du vill inte landa i en situation där du har kod lånad från fyra olika ställen och du inte vet vad någon av dem gör. Det vill du inte landa i. Så låna gärna kod, men se till att du förstår vad alla kodrader du har lånat vad de gör. Tids nog kommer du att ställa till problem annars. Det lovar jag. tänkte nämna lite grann om logisk struktur också. Och Det här är ingenting som man direkt kan jag kan inte berätta att så här gör man för att få en logisk struktur och ni kan inte direkt säga jaha, är det så man gör, och så nu, nu använder jag logisk struktur. Det här är någonting snarare som växer fram över tid. Att eh, kunna skriva kod och få en logisk struktur, är det? det är någonting som kräver en del tid bakom tangentbordet. Att kunna strukturera upp eh, hela Hela processen runt att få fram en webbsida det är också en hel del av logiskt tänkande och det är antagligen ingenting man kommer att få rätt på första gången man försöker. Antagligen kommer du att behöva några test på dig förrän du kommer fram till ett sätt att få den här logiska strukturen i koden. Men när du skriver kod, så försök att ha det i bakhuvudet i alla fall, att du försöker att få någon form av logik i det du skriver. Det kommer att göra att det blir mycket lättare för både dig och för andra att sedan efteråt kunna se vad som din, ditt program gör eller vad din webbsida har för tanke, hur du har tänkt när du har gjort webbsidan. Så tänk på att ha en logisk struktur över hur du organiserar upp ditt arbete när du väl sitter och jobbar Nu har vi kommit fram till en riktig problemlösare vad det gäller webbdesign. Kafferasten. Har ni suttit och grubblat på ett problem i två timmar? Så skulle jag inte tro att problemet kommer att lösa sig bara för att ni sitter och grubblar i två timmar till. Det finns några snabba sätt att komma fram till någonting som funkar. Sömn. Aldrig har jag kommit på så många smarta saker som när jag sover. Att sova på problemet är ett jättebra sätt att lösa problemet. Nästa bra grej är att ta en promenad. Jag har kommit på fantastiskt mycket bra idéer när man tar en promenad. Ute i friska luften och promenera, naturligtvis ensam. Man måste vara ensam när man promenerar. annars, ja, I alla fall om man promenerar på grund av att man vill lösa ett problem. Då behöver man vara ensam. Eh, ut, <hör> ut och promenera och grubbla lite grann. Du kommer att märka att när du har promenerat färdigt så har du löst problemet. Kanske promenerar du bara en liten stund och sen vänder du för att du har redan löst problemet. Men eh, sova, promenera och dricka kaffe eller te, om man är lagd åt det hållet, det är ett väldigt bra sätt att lösa problem på. Att spendera ytterligare två timmar framför en texteditor och försöka lösa problemet, det är oftast bortslängd tid, verkligen. Att ta en promenad å andra sidan, det är definitivt inte bortslängd tid. Så jag kan inte nog rekommendera att promenera, dricka kaffe och sova för att lösa problem. Det fungerar oftare än man tror faktiskt. <hör> Nästa punkt på agendan är validering. Validering gör vi ju på grund av att vi har skrivit kod. och eh, som, vi, som vi ser på skärmen så fungerar ju koden. Eh, men eh, olika webbläsare är olika snälla. Vissa webbläsare är så snälla så att rena felaktigheter visas på ett rätt sätt. och Det är det vi har validatorn för. Validatorn går igenom din kod, kollar om den stämmer eller inte. och Om den inte stämmer så kommer den detaljerat och precis att berätta precis vad som är fel och på vilken rad som det är fel. Vad det gäller annan utveckling, exempelvis i C, C++, C-sharp och så vidare, där har vi någonting som heter en kompilator. Eh, före vi kan se på skärmen om programmet fungerar så måste programmet kompileras, det vill säga översättas till binärkod. Och före programmet översätts till binärkod sker en tolkning, och en syntaxcheck och en parsning av de koderna som vi har skrivit. <kör> eh, vad det gäller webbdesign så har vi ju ingen sån här parser och ingen synt syntaxkontroll heller på grund av att vi sitter inte med ett kompilerat språk. Vi sitter med vanlig text som ska interpreteras rad för rad, så att säga. Eh, och Det är där validatorn kommer in i bilden. Validatorn hjälper dig att hitta felen och kunna peka dig åt rätt håll och kunna åtgärda de här felen. Validatorn är ett oumbärligt hjälpmedel för all form av webbutveckling. Om validatorn säger att någonting är fel, fast det tycks funka ändå, så rekommenderar jag 9 gånger av 10 att åtgärda felet, även om du inte ser att det är fel. 9 gånger av 10 sa att jag rekommenderar att åtgärda felet, men då, då återstår det en gång om jag räknar rätt. va? Den där gången som du inte åtgärdar ett fel som validatorn har sagt till dig, det är den gången som händer när du har några års utveckling i ryggen och du vet precis vad den klagar på. Och du vet vad följderna kommer att bli. Om då följderna är acceptabla, då kan vi låta ett validatorvarningsmeddelande, till och med ett fel, faktiskt glida under, så att säga. Om det kommer ett felmeddelande som du vet av ren rutin att det här felmeddelandet kommer på grund av att jag har gjort så där och det som, kanske, det som kanske blir effekten av det är att eh, folk som troligen aldrig någonsin kommer att surfa till den här webbsidan kommer att få ett litet pixelfel på ett ställe vart tionde år. Och om det då är acceptabelt så att säga, så kan man då låta ett valideringsfel faktiskt låta gå förbi obemärkt. Men som sagt, att skippa, att skippa de här meddelanden som validatorn ger dig det kan du först göra när du har total koll på varför meddelandet kom upp. De första åren som ni jobbar som webbutvecklare, så lyssna blindt på vad validatorn säger. Det blir mitt råd. Validatorn är ett oumbärligt verktyg som, sagt, som hjälper dig att hitta felen och kunna åtgärda dem. Och Det är ju trevligt när folk gör sånt, menar jag. Den här kursen handlar ju framförallt om klientsidan av programmering. Men det finns ju en annan sida också och det är ju serversidan. Vad det gäller serversidan så, så låter vi serversidan hantera saker och ting som inte är lämpligt att ha på klientsidan. Eh, på serversidan så är det ju olika skriptspråk som används även där, precis som på klientsidan. På serversidan så har vi ju de två kungarna på marknaden för tillfället som är eh, POP och det är ASP.net. Det är de två stora drakarna som vi hanterar på serversidan. Eh, både POP och ASP.net är två stycken väldigt moderna språk. Eh, båda två kan samma saker och har liknande funktionaliteter Eh, om vi ska nämna lite pros and cons för de här två så, POP har ju den fördelen att det är gigantiskt välspritt. Det är open source och eh, POP kan du köra på nästan vilken eh, operativsystem som helst. Eh, POP har jättemycket mark på både Linux-sidan och på Windows-sidan. Eh, Konkurrenten till POP heter ju som bekant ASP.NET. ASP.NET är också ett mycket bra utvecklingsspråk eh, att använda sig av på serversidan. Eh, nackdelen, om vi ska säga så, med ASP.NET är att det är bara Windows-maskiner som kan köra aspnet kod Så hittar ni en asp sida så kan jag lova att det är en Windows-server som står bakom. Det är en av anledningarna till att folk använder windows Server på webben överhuvudtaget. Det är för att det är ASP.net som man vill utveckla i. Eh, POP har cirka 70-75 av marknadsandelarna. Eh, siffrorna är svåra att få tag på därför att de eh, varierar väldigt beroende på vem man frågar. Men eh, om vi återgår till pros och cons då så har eh, Visual... C, eller Visual uh, .net skulle jag säga har uh, en del fördelar med sig också som inte PHP har. Uh, ASP.NET utvecklas enbart, skulle jag säga, i ett uh, verktyg från Microsoft som heter Visual Studio. Visual Studio är, för den som är lite slängd på det, ett jättebra verktyg att utveckla saker i. Den har full stöd för att dra och släppa in komponenter och du kan lätt klicka på en komponent och koppla den med andra komponenter. Att göra databaskopplingar i ASP.net till exempel med hjälp av Visual Studio det är en barnlek verkligen. Så att använda sig av Visual Studio det är definitivt ingen nackdel men som sagt då minskar vi antalet språk till ett ungefär som som vi kan använda oss av. <hör> Majoriteten så att säga använder sig av POP på webben av idag. Om vi då ska ha ett webbhotell att lagra våra saker på så behöver man ju såklart välja ett webbhotell som fungerar för en. Det finns idag fantastiskt mycket webbhotell att välja på. De flesta webbhotell erbjuder multipla tjänster som man kan hyra in sig på. Det att komma ihåg kan vara som så att eh, beroende på var du har tänkt att köra på en webbplats, är det någonting som baseras på POP eller på ASP, så kan vi då behöva göra ett val där. Vi kan då behöva hitta webbhotell som har stöd för den ena eller den andra tekniken. Idag har många webbhotell stöd för bägge tekniken också. En annan sak som kan vara bra att tänka på är att olika webbhotell tillåter olika mycket trafikvolym till din sida. Det kan vara bra att kolla upp ungefär hur mycket trafikvolym som kan tänkas komma till din sida. Och det kan också vara värt att fundera på vilka, vilka trafikvolymer som du kan beräkna med att få till din sida. Eh, vad det gäller trafikvolymerna så är det både trafik in men kanske framförallt trafiken ut från webbsidan som är intressant. Trafiken ut från webbsidan det är den som specificeras av hur mycket folk surfar på din sida. så att säga. Om du på din sida har väldigt mycket filmat material till exempel så kan det ju bli väldigt stora datavolymer som går ut ifrån ditt eh, ditt webbhotell och då kan man eventuellt slå i taket, så det kan vara värt att tänka på det där. Jag tänkte vi skulle nämna ett par ord om underhåll också. Och då pratar vi kanske inte om den typen av underhållning som ni först kommer att tänka på, utan ja, ni vet den andra typen av underhållning. Eh, saker som jag tänker mig att vi kan eh, prata om vad det gäller underhåll det är kanske framförallt tre saker jag kommer på. Eh, dels behöver vi underhåll av informationen på webbsidan. Vi behöver dessutom underhåll av webbservern i sig och vi behöver underhåll av eh, den kod som ni har skrivit. Underhåll av informationen på en webbsida är naturligtvis väldigt viktigt. De flesta uppdragsgivare idag vill att någon utvecklare tillverkar en sajt åt dem. Men sedan så vill de oftast i alla fall att de själva ska kunna uppdatera informationen på hemsidan. Kanske byta adress och telefonnummer, lägga till någon ny produkt, kanske ta bort någon produkt ur sortimentet och så vidare. En hel del utav underhållet på en webbsida önskar faktiskt kunder idag kunna göra själva. Att då kunna erbjuda kunden ett smidigt sätt att göra de här uppdateringarna, de här underhållen av informationen, det kan vara jätteviktigt att tänka på. Många uppdragsgivare kräver till och med att de själva ska kunna uppdatera informationen på webbsidan. De är inte intresserade av att kunna skriva nya stilmallar och så vidare. De är intresserade av att på ett smidigt sätt kunna plocka bort en grej och lägga in en annan grej. Ta bort en bild och lägga in en annan bild till exempel. Att eh, du som webbutvecklare eller webbdesigner ser till att tänka igenom hur ser jag till att någon på ett smidigt sätt kan uppdatera och underhålla webbsidan. Det kommer uppskattas. Det var en del av underhållet. Nästa del av underhållet är det här dagliga underhållet som man gör av den servern som webbsidorna huserar på. Låt oss nu tänka att vi inte har något webbhotell utan vi själva ser till att rådda våra sidor. Alla saker som ligger på webbsidan behöver naturligtvis även underhållas också. Webbsidan huserar på en webbserver och den webbservern behöver uppdateras. Webbservern ligger exekverande på ett operativsystem och operativsystemet behöver uppdateras. Det kommer säkerhetsuppdateringar och så vidare stup i kvarten till datorer och naturligtvis måste alla de här säkerhetsuppdateringarna läggas på servern för att kunna erbjuda en stabil och säker tjänst ut mot världen. Sådana saker behöver också underhållas över tid. Och som webbutvecklare och webbdesigner så gäller det såklart att ha en plan för sig hur vi ska göra det där också. Sista saken som behöver uppdateras är ju själva webbsidorna, de som ni har skrivit så att säga. Och nu menar jag inte underhåll på det sättet att ni ska lägga till eh, nya sidor och sånt där, utan snarare det här vardagliga underhållet med att försöka hitta saker som kan göras på ett annat sätt och så vidare. Kunna byta ut logotypbilden mot en annan logotypbild eller kunna bredda till saker och ting eller smalna av något annat eller kanske ändra, flytta någon sida från något ställe i navigationen till en annan sida. Att kunna Lägga upp en blänkare till exempel längst upp eh, i menyraden för att locka till något, något kampanjerbjudande eller liknande. Det där underhållet är också någonting som vi ska tänka till på i förväg så att vi lätt kan göra de här underhållsuppgifterna. Att behöva lägga massa tid på att eh, få upp en blänkare till exempel på en webbsida, då är hela poängen med att ha en blänkare borta i princip. För sådana där grejer ska gå fort att fixa. Nästa punkt på programmet får bli migrering. Låt oss säga att du har en webbsida som är uppe och fungerar. Allting snurrar och är trevligt. Men någon eller något <går> beslutar sig för att byta system till en annan plattform. När du gör en sån grej så kommer du ha en hel del information i din webbsida och den informationen ska nu förflyttas till en annan plattform. Kanske till ett annat CMS-system och så vidare. Då har du som webbutvecklare och webbdesigner ett ganska rejält jobb framför dig. Att migrera en webbsida är oftast ganska svårt. Det är oftast ganska många steg och flera av stegen innebär att saker och ting kan bli väldigt, väldigt fel också. När du migrerar från ett system till ett annat är det kanske ofta dags att kalla in någon expert på området. Det du inte vill göra är att landa i en situation där du helt enkelt tappar data. För det mesta är det helt förödande just att kunna tappa data. Du vill undvika att tappa databiten så långt det bara går i alla fall. Det finns dock en del sätt man kan använda sig av för att slippa och tappa data. Att till exempel backuppa saker och ting före, det är naturligtvis, eh, kanske inte ens behöver nämnas, men att kunna ha backupper på saker och ting som du lätt kan gå tillbaka till, det är viktigt. <här> När du sedan ska transportera informationen till det nya sättet så finns det massvis med olika tekniker att använda sig av. De flesta CMS-systemen, content management-systemen, innehåller funktionalitet för att kunna importera och exportera data mellan olika typer av miljöer. Lite värre blir det om man har hemsnickrade webbsidor som man har gjort. och Då kan det bli lite krångligare att transportera över datan. Men Att migrera webbsidor är fullt möjligt i princip alltid. Det är bara det att det kan ta olika lång tid beroende på systemen som du migrerar från och till, så att säga. Sista punkten på dagens långa lista får bli avveckling av en sajt. Det här är någonting som vi normalt sett inte pratar om. Normalt sett så pratar vi om hur man kommer fram till första dagen, så att säga, i webbsajtens liv och leverna, Men jag tänkte vi kunde ta och prata lite grann i alla fall om avveckling av en sajt. Eh, vad det lider så kommer du att märka att eh, din sajt har varit uppe och snurrat i åratal. Men eh, av någon, en eller annan anledning så börjar den bli lite mossig och eh, du vill plocka bort sajten helt enkelt. Att kunna plocka bort en sajt är normalt sett inte svårt alls. Man bara trycker på off-knappen så är den avvecklad och klar. Men normalt sett så har din webbsajt information lagrad i sig. och Den informationen vill du kanske inte alltid avveckla. Att tänka igenom och ha en liten plan för hur vi ska plocka ner informationen för att kunna ha den lagrad för eftervärlden i någon form, det kan vara en bra idé att tänka på. Att underhålla informationen är också någonting att fundera på. Eh, exempelvis just nu så är eh, ett Javascript-bibliotek, eller javascript kan vi säga, som heter Node.js, det är under extrem utveckling just nu. Saker och ting som gällde för en månad sedan inom Node.js gäller troligen inte idag. Informationen som du pushar ut på din webbsida, se till att tidstämpla den. Så ofta som det går vill du ha en tidsstämpel på information som du placerar någonstans. Det här hjälper personer att ta reda på att den informationen som de läser för tillfället, om den är aktuell eller inte just nu. Om någon har postat ett inlägg och sagt så här kan man göra för att göra det där i exempelvis Node.js, så är då posten två månader gammal så är det antagligen inte alls på det sättet som man gör idag. Så att säga. Så att på något sätt ha tidsstämplar på informationsklumpar som du pushar ut, det kan verkligen också rekommenderas. Det där var faktiskt allt som jag hade tänkt att gå igenom idag. Det blev ganska mycket vi gick igenom idag. Vi gick igenom, och det var min tanke också, i princip hela livscykelmodellen för en webbsida. Vi började med att prata om att man ska söka inspiration och prata med folk för att få reda på hur saker och ting fungerar. Och så gick vi därifrån till just hur utvecklingsmiljön runt omkring dig som programmerare kan tänka se ut. Saker som är bra att ha koll på och så vidare. Och så avrundade vi det hela med eh, hur man ska se till att avveckla en sajt för att kunna spara tillbaka informationen om den behövs. Jag eh, har som sagt arbetat med webbutveckling ganska så länge och eh, har väl under årens lopp eh, snappat upp en och annan tips och tricks inför eh, hur man kan få det att fungera lite bättre. Jag hoppas att ni har eh, lärt er någonting idag och med detta tackar jag för mig. Hejdå.